Mådde skitbra, spia. What the Introducing a item? new 6 versus 6 game mode. Capture the enemy flag while defending your own. Så, då väntar vi på... Ska bara kolla. Jonas, säg ja. Patrik, säg ja. Ja! Oj, nu ringer det också. Leon, vad är det som händer? Ja, ni hörs båda två. Lovely. Mm. You rebels, come. Jaha. Vad var det? Ja. Säger du att jojo-räntan inte är bra? Okej. Okay. Mm, okej. Okay. Okej, okay, jag springer och tömmer blås. Sting och björn blås. Henke, du borde säga, vad säger du om din egen morsa? Vad säger du om din egen morsa? Va? Ja, någonting sånt. Vad sa du om din egen morsa? Jonas, jag är lite nyfiken sen. Jag vill prata med dig sen efteråt. Jag vill fan veta vad som händer. Nej. Jo, det vill jag visst det. Nej. Nej. Jo, jag vill jag. Det. Nej. Ett nej. Är det ett nej. Säg inte nej. Säg kanske, kanske, kanske. Säg inte nej, säg kanske, kanske, kanske. Kanske, kanske, men kanske. Inte dubbel ja ett nej. Eller dubbel nej, dubbelt ja. Kokain är så helvete bra. Dubbelt nej är ett ja. För två negativa blir plus. Precis. Vi har en plats över, va? Han är inte dämpa hem, eller? Nej, Lyx ska komma också. Lyx? Det är Lyx, oh, nej, den där jäveln. Så kollade du förra veckan, Jonas, när jag fick panikångest för att du droppade ner en fiende i trappan? Ja, men jag skrev ju det. Ja, fy fan vad jag blev så jävla rädd. Alltså, det var så jävla kul, jag var så jävla avslappnad, så bara... Ja, men det som var så roligt, jag kollade ju precis då, och då, du bara... Man hörde så här, det var så här genuint rädd. Det var det var så här någon jävla teatergrej. Nej. Liksom. Det var så här genuint. Det var som när Anton blev rädd när han spelade Minecraft. Ja. Det är så jävla bra. Jag tycker vi tar en liten repris på det otroliga panikskriket. Eftersom vi ska spela Overwatch nu och jag kommer suga och vara helt värdelös. Så ska jag passa på och göra en annan shoutout innan vi börjar också. Vill du ha våffla? Så här kan det gå. Nej! Det finns ett par bra höjdpunkter i den här streamen faktiskt, det gör jag. Hej Mariella, vi spelar på PS4. Gör vi. PS4. Men jag vet att Incubus även har spelat på, eller har det på PC. Ja, inte för att vara sån, men jag kan säga att Overwatch är typ 1000 gånger roligare på PC. Alltså. Jag fick en gul. Grabbar, jag fick en gul. Mayskin. Jag kan hålla den fick väl Jonas alla. På den punkten. Ja, men... hallå? Vadå? Du är ju lite dålig, vadå? Eller? Vad är lyx? Jag bryter in honom, men han kommer inte in. Jag ska tugga in mig lite ätbart. Kom in nu och mjuta. Leon, vad säger vi om att Lyx inte kommer in? Ja, vad säger vi om säger Lyx att inte han kommer in? Säg något. Ja. Det är vad vi tycker om att Lyx inte kommer in. Hårda ord. Ja, det är hårda ord. Jag älskar Alex när han bara sa, vad kommer jag få? Du bara, jag kommer inte få någonting. Jag skulle låna någonting, sa David. Jaha. Ja, men han, alltså, han har
nu den här julafton har varit så äckligt bortskämd. Okej. Vad fan som händer? Hör ni det här ljudet? Jag vet inte var det kommer ifrån. Ja, jag hörde en hund. Ja. Provar vi igen då? Vad är det du säger? Har du gått sönder? Älskling! Du får jättegärna komma och ta över snart. Ska vi se här. Ska vi ta bort den där? Ja, ah, kan joina. Jag joinade Habbaman och skrupp. Jag vill lugn. Jag vill lugn. Har du hört att han är ledsen här? Vilka är era favoritkaraktärer? På vad? Mariella. På Overwatch, misstänker jag. Mercy är min, helt klart. Om man kollar på min PC-profil så har jag spelat Mercy i typ så här 14 timmar och sen har jag spelat Zenyatta i 7 minuter, sen har inte jag spelat en enda karaktär. Zenyatta 7 minuter, jaha. Patrik? Din? Bastion. Bastion. Det är min favorit, min favoritkaraktär. Mm. Okej, okay. Chio? Ser du? Du får bara välja en. Yeah, choose one. Ja, men Reinhardt är... han är sån där god. Ja. Det går att spela god, honom offensivt också liksom. Och Symmetra också, ja. Mm. Symmetra är faktiskt underskattad. Ja, det är hon. Jag gillar fan, alltså, jag börjar gilla Winston mer och mer. Mm. Winston och Farrah gillar jag. Så jag som älskar att spela Mercy hatar ju när jag möter en Winston. Jag verkligen hatar Winston. Ja, det som är skönt med Winston är också att han total äger ju Genji. När Genji kommer med sin jävla reflektionsgrej. Jag gillar Farrah också, jag tycker hon är bra. Och Lyx gillar... Reaper, vet jag att han gör. Och vem gillar han mer? Lyx gillar att bli tagen i sängen också. Vad tycker vi om Sombra då? Nya karaktären? Jag tycker hon är helt okej, men jag tycker hon är lite damage alltså. Inte så där. Ja, precis. Vilken favoritkaraktär Mariella har? Va? Jag tror att det är Sombra, tror jag. Så fort det här är klart. Jag gissar på det i alla fall. Nu ska vi se här. Ja, ja. Vilken var Mariella, sa du? Ja, jag gissar på Sombra. Ska se vad hon svarar. Men vad spelar hon då? Spelar hon på PC eller på... Hon spelar på PC. Ja, hon spelar på PC. PC Master Race. Nej, men alltså det är ganska kul faktiskt. Det har aldrig hänt mig för... Det har bara hänt en enda gång. Men när jag spelade Mercy på PC så fick jag allas röster, inklusive min egen röst. Så jag fick 12 röster under en match. Nej, jag fick 10 en gång med Bastion. Det var mitt lyckligaste ögonblick. Nej, det är en tjej i alla fall. Då är det May. Ja, May, hon är jobbig. Eller Tracer. Ja, Tracer. Ja, Tracer. Nu är vi alla här. Fast May är grym alltså. Innan vi... Jaha, all group members must be level 25 with 1000 rating. Vi kan inte spela competitive. Vem är som inte... Jag tror det är jag. Jag är sämst, ja. Nasse level 7. Och du bara, jag tror att det är jag, ja. 51 prestigat en gång. Så, ja, jo. Ja, då får det väl bli okej då. Vanligt. I'm so sorry. Du
Ska vi ta 6 mot 6 då? Unavailable while in a group. Vi kan inte spela någonting, grabbar. Vad kul. Inte quick play heller. Va? Kan man inte spela quick play? Eller så har de ändrat så att jag inte kan göra det för att jag inte är ledaren. Då är det Nasse som måste starta. Ja, ah, det är Nasse. Shout out till Joakim. Oh, vad gott. Tack så mycket. Hej. Och hans bror Niklas som tittar. Så, quick play igång. Mm. Oh, nice, nice. I love you. Lex, är du här? Ja, där. Jag hör inte hans röst. Han stönviskar. Lex. Där, nu kom garvet. Lex, vad har du på dig? Innan vi går till tredje base. Disclaimers. Ja, disclaimer, ja. Disclaimer måste vi ha. FPS-ligan tar inte ansvar för obscena ord, våld i spelet, spontana sånger. Obscena bilder i huvudet. Ja, spontana jazzsånger eller annat. Med det sagt, vi är FPS-ligan välkomna. Och ni som tittade förra veckan vet att det var otroligt laddat avsnitt. Studio blev rädd i trappan. Vi teamkillade ingenting. Nej, vi vann heller inte så mycket. Det var som vanligt. Det var liksom Demp och Nasse som var kvar i slutet. Möjligtvis Habba också. Jag dog direkt. Jag var så jävla körd så att jag... Låste alla upp Mays nya skin eller i lådan? Nej. Nej. Och du. Okej. Det var det jag fick. Ja. Yeah, of the roster. Ja, men är det bara hon som har den? Vad sa du? Är det bara hon som har den eller? Tycker inte se någon annan karaktär som har något nytt skin. Jo, Mercy och alla har ju. Jag vet. Ja, jag ska kolla. Diva har... Mercy... Golden. Jo, Diva har... Nej. Den är faktiskt riktigt nice. Palaquin. Ja. Ja, den var fan cool. Oh. Och Bastion har... Bastard Union. Bastion! Alltså jag tycker de här skinsen som har kommit nu, de är faktiskt riktigt... Jag kollar visst chatten. Men jag vill inte ha den i streamen. Jag har den på YouTube framför mig. Select your disease. Okej då. Ryan Hart. Honor and glory. Honor and jag glory. Jag känner mig lite i den här gruppen så här. 7, 34, 50, 51, 97. Man bara... Ja, men du ska veta den där... 34-51, de har prestigeat också, så de har redan kommit upp till level 100 och sen har de börjat om från början. Ja, såg du. Ja, just det, ja. Flera voice lines. Ah. Ja, smirt. Ja, väldigt smitt. Jag täcker Nasse upp till... Jag ställer mig på sån plats där jag blir lite svårt att ta. Ska se om jag kan ställa mig... Jag måste köra en button check här. Ska du stå där, då är, och vi har Reinhardt, då är det bättre att stå här. Så okay, står Reinhardt och... If you say so. Ja, jag är expert för det här. Not this. I played this game before. It's the tactic of the chickens. Baka! Kvällen åker ner i... Ja, Roadhog gick åt sidan. Ja, vänd dig om Nasse, till höger. Höger, ja. Yeah. Reload.
bra. Det är en kvar där inne. Sombra minst. Har vi, hon är på punkten. Ja. Tyckte jag såg ut som. Oh shoot! Nu han hookar dig eller? Japp. Yep. He hooked me. Han drog till mig när även jag var i defensive position. Döda honom, det är lugnt. I got him. Got him? Nej, I'm död. Coming. Tack Jonas, bra heal där. I'm running my metal ass fast. Jag hoppas Rollo ta lite fina favoriter medan vi spelar här. Rollo kommer upp. Ja, tack för skjutsen. Kom igen döda, det är bara Mercy där inne. Ja, hon är borta, det såg du. Fan Asse, kom hit. I'm coming, jag har lite kakrotsen nere, fuck! Ja, ah, det är det. Jaha, den åkte under min sköld. Jag tror inte på det. Ursäkta. Det var ruffel och båt. Jag gick bort, ja. Åh! Oh. Grym teleport. Nu har vi bara en kvar. Nej. Så länge jag håller på punkten här så. Nej. Skämta. Nej, hoppa ut. Nej. Kom igen. Nej, fan. Och så hade jag ultin där också. Jag hade suttit så fint. Double kill. Det är inte rankat i alla fall. You rebel scum. Skjuter jag jävla däck. Ja. Det är, ja. Nu blev jag hackad också. Det gillar jag inte. Vem är det som är där framme och håller på? Jag. Ja, du var Tracer. Mhm. Jag har försökt få dem tänka på mig istället på er så ni kan shoot on them. Så jag var playing decoy. Akta bakom! Sombra håller på här bakom. Jag ser det. Hon är här. Hon är nere. Nej, hon är här. Bra. Hon springer omkring här till höger. Ja, då tog jag Icy Woman. Ja, du tog mig. Oh. Jag kan dunka henne i marken. Jag har inte här. Nu kommer hon. Oh yeah! Oh shh! Nej, så kommer han nu. Nej, jag trodde du var någon elak tjej och så jag började åka mot dig. Oh, är nere. Just to get a brain. Nej grabbar, jag är ledsen. Jag måste byta gubbe. Gör det. Ja. Harra. Kommer höger. Check. Nej, så tog hon igen. Din tjocka. Oh,
deras Mercy är ju klipps och skurit värdelös alltså. Va? Säger du att jag är värdelös? Deras Mercy. Han blir ju ledsen när du säger sådär, fattar du väl? Ah, snacka fan inte skit om Mercy alltså, du jävlar alltså. Vi ser ju så satan. Måste dra en korvspray på väggen. Aj, ja. Heal. Ja. Jag kommer. Och ni som bra, tittar Jonas, och känner att jag sitter och kampar, det här är ett taktiskt beslut. Och ni kommer strax få se varför. Vänd dig och slåss istället. Farah. Jag kommer i ryggen. Så bra. Akta, de letar efter dig. De letar efter guldet. Sombra, rakt fram. Nej, så är du inte död. Bra, ja, Jonas. Bra. Akta, Beck. Jag bara känner att jag dör. Ja, han tog bara mig. Sombra också. Step right up. There's Hanun in my pants. Jävla äckligt. Åh, fair alltså. Ja, det är lugnt. Sorry, jag hann inte. Ja, det är lugnt. Men alltså, nästa gång när du ska använda din tactical visor, säg till. För om jag boostar den, då blir den helt sinnessjuk alltså. Mm. Okej, okay. Nej, jag körde bara ren panik. Ja, ta det lugnt. De kommer vänster sida. Höger sida menar. Nej, det är lugnt. Jag lever. Jag vill känna din jävel. Jävla fära! Jag junkar en liten fies. Jag ställer mig här och sen rullar jag ut som en transformer när det är dags. Han kommer sin sista push. Mm-hmm. Kommer de höger. Harra. Young Crest. Falcon Crest, söndagar. Let's go. Ja, Roadhog kommer på vänster sida. Big check, han kommer nu. Oh, han tog mig av alla. Oj. Nej! Vi har Sombra på. Jag ser. Hon är bort. Hon är borta. Vi har lilla Mercy står längst bort där. Och min super är redo. Min med. 20 kill streak, yay! New record. Nice! Höger. Oh, hon är nere. Hon kommer pusha nu. Nej, vad fan. Kommer Mercy. Vet inte varför hon gjorde så. Nu, jävlar. Bort från punkten, bort från min punkt. Run. Haha! Enkelt. Så ja.
Lite taktiskt och tålamod så där. Får man öva på det när man har ditt ADHD och så. Thank you very much. Han får inga röster om mig inte. Jag har inte sportslåm. Det här är FPS-ligan. Han tog mig av alla personer. Har du hört att jag är arg eller? Det är Jonas. Ja, men lyx då, lyx han får minus. Jonas. Vad tackar. Tack för kärlek. Lägg pengarna i kollekten på vägen ut. Don't let the door hit your ass. Fan, jag får med att de här matcherna är snabba. Jag har ändå spelat i 23 minuter alltså. Nasse, 4, 5, 6, want to stay as group. Yes, I want to stay as group. No. På tal om Nasse, hörde du det Lux? Det var ganska kul när vi var ute och firade min födelsedag. Jag skulle skrika på Patrik, jag bara, Nasse! Han bara, nej. Jag bara, Nasse! No! Alla ville titta väldigt snett på mig och alla David. Alla kollade så snett. Jag bara, Nasse. Ja, det var good times. Nästa som har viktigt han har öl på sig bara, what the fuck did he say? Charlie var med så det var lugnt. Det var ingen som vågade. Charlie Murphy. Just det, man kan bara få den i en box också. Ja, så är det. Men de har inte fixat det här spelet och hitta bättre speltider. Ja, estimate the time, 58 seconds. Mhm. Nej, men problemet är att vi en kort, hade vi varit fullt så hade det gått mycket fort där. Hörru, jag var själv och satt i 3 minuter och väntade på att spela ett spel. Jag bara, screw it, jag väntar på er. Screwy wooey. Är det så du säger? Åh, vad är det? Va? Ja, han har ju en Fairnet. Ja, jag vet det. Ja. Jag har också den där flaskan, det är ju en sån här 3 liters flaska. Ja, då föredrar jag nog gammeldansk faktiskt. Nej. Jo, jag måste vara så tråkig att säga det. Jag är en halvdansk, vet du, då. Och det, då är det fan med gammeldansk jag gillar, alltså. Det fula är ingen annan. Ja, undrar hur Zero Dawn kommer bli alltså. Det ska bli intressant. Nasse! Här är, man kan spela, vad heter det, introlåten till Futurama på den här banan. Ja, om du kan det, om du lyckas göra det nu, då är det fan grym alltså. Alltså jag kan bara börja nu, jag har ingen så här jättebra taktkänsla, men lyssna noga så ska jag försöka. Men vi ska vara attackers då, tror jag. Jaha, ja det måste vi göra. Åh, Jonas Rona på utgående. Åh, kan du ändra det, är du snäll? Ja, så vi blir attackers. Backa. Ja, backa. Backa då! Vem var det som åkte förbi? Jag slår iväg, jag slår i huvudet. Just det, jag ska fixa det nästa runda. Det går inte att öppna, grabbar. I am home. Vart är du styr? Där är du styr. Så ADHD-stråle. Det där är bästa. Oh my god. Det här är alltså, det här är FPS-ligan, det är bara back off alltså. Klarar ni utan sköld eller?
Jävla lyx, du har ju fan guldpickadollen alltså. Det vet du. Han köpte den på Ullared. Nej. Han köpte på Ullared. Men sen när du gör det där så håller du på att repaira yourself. I know. Ah, okay. And when you're touching yourself, you're actually repairing yourself. Nasse bara, hejho, vakna upp. I'm up, I'm up, I'm up. I'm not as young as I used to be. I need healing. Ah, vad fan? Vad fan är det då? Där. Vad för fan? Shit. Jag ber hemskt mycket om ursäkt. Jag hade dålig koll där uppe. Ja, nu kommer det. Var inte det jag skulle göra. Någon annan får spela Reinhardt sen. Jag behöver lite offensivt. Akta bakom. Ja, exakt. Akta bakom dig, Reinhardt. Hej. Akta Jonas. Jaha. Lysande. Alltså hade jag spelat på dator, då hade jag ägt den där Reapern alltså. Jag hade, det är det som är så jävla roligt på datorn. Jag dödar folk på det. Jag bara bam. På datorn. Datorn. Han var ju inte stand länge kan jag säga. Shit. Nej. Har de gjort om det där också eller? Nu blev jag så tråkig och valde Soldier 76. Jag hoppas ni förlåter mig. Nej. Jag byter till Reinhardt efter den här. Jag går där. Fan, vi ägde dem ju. Samma lag eller? Ah, nu jävlar. Akta bakom. Det var Reaper som sköt efter dig. Ja, alltså, han är bakom oss. Han är bakom uppe nu. Ja, han är uppe där ju. 1 2 3 damage. Get out of here. Get out now. Kom hit och bli stabiliserad. Nej. Han precis. Vilken jävla range har han? Skämtar du? Det där var ju sjukt, jag healade dubbla gånger i princip. Va? Nej, fan vad dåligt. Nej. Det var ingen tank för fan. Nej, jag kände att jag orkar inte spela Reinhardt, förlåt. Nej, det är lugnt. Jag hoppas ni förlåter mig. Jo, det är lugnt. Vi förlorar bara. Men det är lugnt. Skitbra! Men när blev jag utsatt Reinhardt? Ja, men vi bestämde ju det innan vi började streama. Nej. Och studio har med Reinhardt, okej? Okay? Nej, det var Mariella som frågade vilka karaktärer vi tyckte om. Nej, nej. Nej, försök inte här. Försök. Sleepy, sleepy. Anna is dead. En lyx. Vad fan håller du på med? Jag är trött. Kan du sova trött? Kanske? Jag så. Var du för tidigt idag? Miss me. No, de är måste vara. Oh, she missed everybody. Två Reinhardt som står rygg mot rygg. Kan man vara samma gubbe? Kan man vara samma gubbe? Men din... Backa Nasse, så kommer jag hila dig. Så. Lugnt, jag tar min specialdräck. Kärring. Multitasking. The best there is. Jag är inte bra på det. Ja, vi har Pharaoh uppe i luften va? Sen har vi Reaper uppe på balkongen. Han är ute efter dig. Han är nere. Nej, snyggt jobbat. Så. Consume you. More than meets the eye.
Transformers, help the FBI. Så, där då. Mishimishimize. Who is shooting a heck? Han kommer upp på taket och anför oss. The Decepticons. Jag behöver hjälp för dig. Vad är hjälp? Ja, jag kommer. Liv, ja. Nej. Ja, jag kommer. Kolla lite power up och så. Det är lite tuff att göra med nu. Nej! Nej! Han tog oss! Nej. Fan, jag ber om ursäkt. Jag dog. Jävlar. Det är långt riktigt att dog han också. Triple kill fick den här stunden. Det. Och Lyx backa. Yes, kommer där. Shh. Jag går runt här. Jag ska ta dem. Vänta, jag går med dig och boostar din power lite. Ja. Så, I'm right behind you. Nobody touches my Reinhardt. Nulla. Oj, jag kanske inte ska säga såna saker. Nej, men vi har gjort en disclaimer. Jaha, disclaimer. Man kan väl hålla sig inom vissa ramar och sådär, men... Ja. Det hördes inte, Jonas. De är här. Det är någon som skjuter mig. Ja, jag står där uppe. Soldier. Han är död. Han dog av en sköld. Han fick den i pannan liksom. Han fick den i pannan. Vi ändrar det där och säger så här: Lyx, förökar dig med dem, förökar dig med dem. Förökar dig med dem. Sätter ni. Sätter ni mot. Och så kommer den här lilla... Alltså allvarligt, har wallhackat eller vad gör jag den här bruden? Nu blir det apan. Nej, kom nu. Need healing, vad fan, jag är ingen jävla miracle worker alltså. Jag var ju död. Så tog jag apan för. Det ska jag inte göra. Monkey, ass monkey. Nej. Tack och godnatt. Nu byter jag. Nu tar jag Reaper. För nu blir det close encounters. Nu blir jag inte lätt tack, att ta som att jag säger det. Vad tycker din bror? Ja. Jag ser. Ja, jag är död. I'm down! Det var det sämsta däcket jag sett. Nigga down! Ja, nu kör han den där, så. Reaper där uppe. Så blir jag fryst. Och så blir jag skjuten i ryggen. Vad är det här, kod eller? Jaha, det är mig också. Men du, kära vän, varför byter du till Widowmaker här? Vi måste... Åh, oh, shit. Molly, ex-Molly, vad är du en sån? Fan, de var... Nej, den här förlorar vi. Faktiskt. Varför byter man till Widowmaker där, va? Fel i huvudet på människan. Men han ville ha en så här... Om vi vann så var han Widowmaker. Just det, jag tänkte säga det. Idag är det också... premiär. För att vi är live på Facebook också. Det kommer att vara till gruppen. Så orkar man inte YouTube cool. Kan man alltid gå in och kolla där. Ja, coolt. Dock så blir det en ganska stor QL för att PS4 är inte riktigt... Inte riktigt en streamingenhet. Jag kör ju ut i 720, sen är det 720 på tuben och sen ska den konverteras till Facebook och så blir det lite tekniskt. Mambo, Carambo. Kan jag prova att köra ut i 1080 nästa vecka, men det är kul i alla fall. Då kan man kolla i mobilen om man inte vill använda sig av YouTube, men varför skulle man inte vilja göra det? Mm.
Ja, så där. Varför har de? Mm? Där. Varför har de? Nä. Jag kan byta från min crew. Jag ska se. Oh, jag kan vara ryskan. Mm. Ända sen jag såg den där typ, vad var hon? Typ såhär 16-åriga koreanska tjejen spelar med ryskan, så är jag alltid såhär, hon måste vara den bästa karaktären i spelet. Alltså det är helt sinnessjukt när hon spelade den där karaktären. Det bara woop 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 woop. Ja, jag vet inte om jag spelar henne. Jag har fått en tittarfråga. Mm. Hur mycket mjöl går det åt till en bechamelsås? Mjöl? Hur mycket bechamelsås det ska göra? Ja, men en sats. Ooh. En sats. Jag säger 2 deciliter. Allt beror på hur mycket, som sagt. Det är jag har ju past. Ja. Jag vet inte, jag hade googlat annars. Where's my popcorn? I ordered some popcorn. Okej, okay, det var ju, jag hade ju fel kan jag säga. 2,5 matskedar vet du hur jag ska vara. Inte 2 deciliter. 2,5 matskedar. Ja. Okay. Ja, vet du, 2,5 deciliter igen. Och kör med deciliter istället. Vad sa jag? Sa jag liter? Ja. Sa jag det? Ah, det var inte det jag menar. FPS ligger inte heller inte ansvar för om din bechamelsås blir dålig. Vad fan? Åh, jag blev pinnad av deras Reinhardt. Ja, ah, jag dog det då. Ja, ah, det var ju veckans höjdpunkt. 2 liter mjöl ska jag inte vara i. Vi ska ha 3. Ja, exakt. Gruppa. Snyggt. Jag gillar den här skylten. I'm rich. I'm securing the objective. I'm securing the objective. Det var så kul alltså. Nej. Vad fan? Jag blev total ägg. Som like a en jävla Farah. Nigga in distress, nigga in distress. Okej, då går inte att genera hennes jävla liv, det är helt otroligt. Har du hört nya Jonas? Nej. Vadå? Vänta. Nej! Ultimate nej! Is charging. Nej! Nej! Jag tyckte att det var ADHD, vänta. Nu ska ni föra. Har du hört? Jaha. Nej, men vad fan? Jag hör ingenting. De har ändrat sig, jag blir helt förvirrad. Voice line, så nu. Are you chicken? Oj, vad trodde jag där? Jag vet inte vad jag trodde. Ja, nu skulle man haft en ultimate där, grabbar. Ha, fy fan vad fint. Och missa. Ja, en snusprelest är det då. Visst är det sjukt synkade är vi. Så bra. Ja, jag går in ensam nu och dör. Hallå. Ja, hallå. Hallå. Jag har min ultimate här snart. Samma här. 97. Jo. Är det någon som har sin redo eller? Nope. Jag har 3 liter mjöl, 12% kvar. Är ni redo eller? Jag kör min ulti.
gjort. Nej, så blev jag sövd. Ah, god, du får en tusk. Kom igen! Nu jävlar, bastardjävel. Ja, ah, han är one-shotad med, ja. Det är dags att byta gubbe. När du ser den här besvikelsen, då vet du att det är dags att byta. Ja, tack Jonas! Mm, jag såg det. I claim this object. Backa Jonas. Tack. Kommer Bastion. Någonstans. Farah håller, hon är ju ovanför oss och bara skjuter neråt hela tiden. Men är inte hon död? Hon viker ner. Nej då, hon flyger omkring här. God damn it, Jimmy! Jag är nere. Okej, okay, jag ska spela D.Va nu då, så se hur det går. Nasse, du gör fan inte bra ifrån dig bara att stå där alltså. Oh, har vi någon DPS? Wow. Akta D.Va. Åh, jag blev tyvärr nere. Okej, det är så för decay. Ja, soldier är bakom mig alla. I don't know what the fuck I'm doing. Overtime. Så bra gick det. Oj. Jag offrade mig själv där. Bara för att vi ska få lite overtime. Jag vet inte ens vad jag gör. Tredje eller fjärde gången han typ. I tried. Jag gillar att hon bara, defeat. Ja, ja men det är bra David, bara så du vet. Den här, att vi förlorar det här, det kommer ju dra sig från din lön alltså. Åh oh, nej. Gör det. Jo, det är så alltså. Okej. Okay. Fan vad dålig jag är! Okay. Fan! Fan! Ingen får en röst. Ingen får en röst av mig. Oh, nej, varför går vi andra röst för? Jag skulle ju backa, tänkte jag. Lyx är en betrayer. Does he look like a traitor? Does he look like a sweeker? Does he look like a noob? What? Nej. Bastion? Say Bastion again, motherfucker. Woo. Fan. Ja, vi hinner köra en till. Ja, en till. Ska nog smaka. Tre bap. Hansson. Super. Det är mot samma. Ja. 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 Det är det. Kul. Typ är bra. DPS-ligan. Damage. Nu visar jag mina talanger här. Jag ändrar kanal på TV:n. Bra, jag gör en korv här. GG! Lyx, jag förstår att du är arg för att vi förlorade det förra gången, men du behöver inte ta sönder allting, okej? Okay? Vi kan ta ut det på studio istället. Ja, nej. Vad har vi i studio? Ja. Are you sure life isn't a game? Four.
Vem var det? Stand by, stand by. Ska jag behöva skjuta Carl Johansson på det? Ja, nu kör med Signata. Okej. Det var helt sinnessjukt vad du dog. Ja, du... Du va? Ingenting. Akta, vi har en liten... Ah, där dog jag. Ja, men det är kul att tittarna får se hur man dör. Hur de här dödsanimationerna ser ut. Transformers, not so jättecool. Slog jag. Fan. Jag behöver heal. Ja, jag gillar. Hur kan vi alla bara dö? Jag byter till heal. Vi spelar bara en gång i veckan tillsammans. Vi känner inte på varandra längre. Eller jag menar, vi känner inte varandra längre. Då bestämmer. Din kropp är... Ett mysterium. Det är ju... Ganska basic, stå ihop liksom. Ja, pappa. Lyx, känner jag att du är sur på oss? Nej, han, det är e-sportaren är han som snackar nu ute. Competitive gaming. Nej, e-sportaren. Han blir sur. Competitive gaming. Vad fan förlorar vi? Just. Nej! Fan, han är grusat. Akta bakom, Zumbra. I am fucking useless, okej. Okay. Mm. I'm sure I'll do so, alfa. Och där dog jag igen. Jag vill ju spela Illinois-banan. Illinois? Ja. Eller Grekland eller vad fan det. Och så kommer den. Sombra alltså, hon försöker smyga här. Heal is på väg, heal is på väg, heal is on the bloody... Vad fan då? David, du gick runt hörnet hela tiden när jag skulle heala dig. Jaha. Ja, men det är inte lätt för dig att veta. Nej, men det var inte meningen. Men skjut då! Nasses aggressioner skapar dialekter. Men skjut då! Kan du skjuta kanske? Ja, nu menar jag sus som satan, vet du. Det är nu vet du inte så här själv. Jag är okej om jag gråter lite. Det är lyx istället, han gråter. Jag börjar dansa här när du skjuter på mig. Amplified. Vadå? Vad sa du, mästerkatten stövlar? Du vart lite hackad eller någonting då? Visst, det vet jag inte. Ah! Ja, det gick ju bra. Vad tråkigt att jag ska köra som... vad heter det? Soldier... Vi har en Reinhardt bakom oss någonstans. Ja, här. Han är nere. Ja, wow, okej. The payload is approaching its destination. Till Valhalla. Ah, men fuck you, fuck you alltså, bullshit fucker. And you fucking fuck fuck. Nej, så vart det. Black. We got your ass whooped. Pew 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 pew. You're a puny human. Play of the game. Oh, that was cool. Yes, no. Oh yeah, this is good.
Mm, titta på det här. En korv. En liten bajs. Liten korv, liten bajskorv. Och där dog jag. Jag älskar när man ser sig själv dö, alltså. Pity votes, pity votes, pity votes. Herregud. Ska vi avsluta och vinna nu, eller? Mm, vi ska försöka. Vi tar den sista och så bara vinner vi hela skit. Har du sett mina svarta tubtocksocker eller? Fan vad snygg. Där ska vi? Ja. vi kör det. Dödsångeststön. Det lät ju nästan som Chewbacca. Vad tyckte ni om For Honor då, ni som körde? Det var jag gillar det. Mm. Det var nice, like, men den kommer du köpa den när du släpps direkt? Ja. Ja. Det kommer jag. Lätt. Sätt den här nu, Chew. Allt förstört. Alltså, det var ju schysst, alltså det är ett schysst spel, men ja. Men, kan du säga vad menet betyder istället för att bara liksom, hallå? Jag ska uttala mig ska skapa lite spänning, Jonas. Om det där sen, Jonas. Ska jag göra. Vad sa du? Jag ska uttala mig på torsdag i Momentum podcast. Cliffhanger! We're back. Va? Vad dog jag av? Ja, hon snipade mig. Du? Hon snipade mig. Well, master, it never fails. Pretty fool, you were mine. Okej. Men det är så här, medan ni andra spelar FPS-spel som Titanfall och sånt, då sitter jag och degar och spelar Neverwinter, så jag har inte reaktionerna eller reflexerna kvar. Värdelös är jag. Mm, verkligen. Rubber in my face, rubber double duck. Knock me down and I'll keep getting back up. troligtvis för att resten av laget precis respawnade och och så här blir det ibland. Har väldigt mycket aggression att ta ut, som jag känner mig väldigt arg. Nej! Så, Norming och Reinhardt kom in på punkten, puss och kram. Rodolfo Toro! Död. Nu skulle vi haft en bestian i hörnet här. Enemy scene, you got your nose bleed, come on. Akta grisen i mitten. Så det. Här kommer Reaper också. Hjälp mig! Ja, ah, Niklas, jag har spelat tutorialen på det här spelet. Det var det bästa brummet jag fått någonsin i ett spel jag spelat. Nej, men jag spelar ju massa MMO, så jag spelar inte så mycket FPS längre, så det är inte lika bra. Min glanstid är förbi mig, men jag försöker. Killarna måste ju ha någon att skratta åt en gång i veckan liksom. Vad gör man inte för sina vänner? Sen är det nog lite som de säger, att det är nog lite mer optimalt att spela på PC. Vågar jag. Ja, alltså jag säger. Ja, det. Men det är väldigt bra på konsol, det är det. Ja, det är det. Säger jag dör.
We got big monkey, ah. We got a big monkey. Ah, jag har en monkey på mig. He likes to kaka, yeah. Nej, vad fan? Ah, shit, jag har en Reaper boy i ryggen på mig. Åh, snyggt, Lyx! Roadhog till höger. Mm. Vänta, vänta, jag kommer. Nej, jag kommer! Det var lugnt, jag gjorde en around the corner där. Så. Nu får vi glansa lite här. Studio 23, dricker te. Teabag. Måste jag tror inte Reinhardt kan göra teabag. Så gör jag. You have earned your golden gun. Thank you, my lord. Peasant. Peasant. Now rise. Oh, yeah. Rise. I want black leather in my suit. Fuck yeah. Wow. Jag fick en isvägg att stå på. So welcome to China Vengeance. Mm, okej. Jag går höger upp. Vänster upp, förlåt mig. Det gör de också. Här kommer ryssen. Ha! Va? Amen, köp en lott. Mm, sånt där ser man ju på YouTube. Han gjorde precis. Nej! Åh, jag blev ensam kvar med en isbit. Så, jag är ovanför nu. Ensam kvar! Åh jävlar vad jag flög där. Det är vunder, jag bara... Det är mercy vi vill ta. Ja. Så, hon är död. Hit that bitch, eller? Åh, han död. Fan, det går ju bra nu ju! Säger Studio, och så dog han. Ah, han tog mig bara. FPS-ligan tar inte ansvar för att Studio 23 är inte så bra. Roadhog är ju så jävla OP så att det är löjligt. Boostar du min skada nu då, Jonas? Ja, ja, boostar jag. Jävla Genji. Äckeljävel alltså. Vidrig. Kräks på dig. Oh. Ah, diva. I do cameo in my own games. Lyx, akta vänster upp trappen. Mission ain't over yet. Quit standing around. Good choice. Get on the blah. Good choice. Alltså, det känns som att många karaktärer blir så jävla buffade så att man får ett skott på sig så dör man. Eller är det Soldier som har blivit sämre? Bra, in på punkten. Såklart. Aj! Oh, kom igen. Kom igen, Rökenblend. Mission ain't over yet.
Diva jagar mig. Kommer. Nej, där dog jag. Fuck. Get down, Arne. Fan vad döda mig. Då kör du som Metron alltså. Nice. Nej, jag stod. Kom igen! Come on guys, run! Oh, det är bra! Nej, jag är död. Är du? Oh, Jonas! Kom igen! Deras Mercy är död. Jag dog. Nej, jag är död. Bra, Lyx. Stå kvar. Nej, pilbåge! Hej nu när de... Nej! Ah, fuck, jag trodde inte det. Ja, kom igen nu. Sänk. Vad var det? Aj. Kom igen! Kom igen! Okej, do it! Very nice. Kom, basket! Kom igen, vi har det här. Ah, fick jag draken i ansiktet och dog. Okej. Vad fan? Nej, jag fick nästan i chocken. No. Veckans höjdpunkt i samarbete med Halkskydd i badrummet. Om du vill halka och slå ihjäl dig. Kom igen. Ja, han använde sin ulti bara för att ta ner mig. Snyggt. Här tycker du ju sig. Wolfgang med goof. Bakom, nu börjar gå bakom oss. Ja, vi har en diva bakom oss. Mm. Det där är inte sant. Jag är... Nej. Nej! Close. Uff. Fy vad vi kämpar i slutet. Kul att det är rätt. Ta nästa. Gammal han är. Vi tar den här grabbar. I brought you something. Ja, men vänta, den här banan är väl runda cirkeln i mitten, va? Mm, kommer bli kött kvar där i mitten. Nej, för nu jävlar är Reinhardt typ. Wally! Okej, jag lade. Dö inte! Nej, jag tror han syftar på mig. Jag var på väg att åka rakt ner. Jag är så jävla dålig. Fan vad dålig är. Det är som att deras Junkrat har någon anti-jävla Reinhardt. Men Junkrat, du behöver no skill at all. Du behöver bara veta hur man trycker på avtryckaren och sikta typ. Sorry, jag sitter i ett skåp. Wally! Evo! Men säg något roligt då, för fan! Akta, vi har en roadhog här någonstans. Big badass Stackleberry mother in pledge. Nej! Emptying my balls! Alltså, roadhog, det är så löjligt. Det är så löjligt. Ja. Nej, fattar inte hur den kan gå under skölden. Självfar och så står han och tar groggen och måste skjuta och ladda det huvudet. Mats, jag hoppas vi tittar nu. Bra blizzard. För jag kommer behöva en kram sen när jag kommer in i andra spelet, Mats. En jävla hockeypuck. Och smisk också. Smisk också, Mats. Smisk. Mats, smisk. Nej, det är inte sant. Jag har gjort i ordning en tomatpuré. And it's coming your way, Haruzo. Jag känner mig...
Ja, jag läser en kille. Mitt huvud eller mina tankar är fan någon annanstans alltså. Tryck på den här mappunkten. I'm hunted. Jag gillar det ändå, Alex. Även om du är spöken. Ja, hej då, Genji. Ho, ho! Who let the wolves out? Han står ju där uppe och skjuter på oss. Nej, han står utanför och bara lobbar in. Det är det han gör. Ja, jag fattar inte hur du kan gå under skölden bara. Går den igenom skölden nu? Han åker igenom skölden. Och så springer han. Ja, ja, det köper jag. Men det har ju gått att blocka den med skölden förut. Ja, men han... Ah, ja. Nu dör jag. Lyx, döda den där jävla Hanzo. Nej! Ja. Alltså den här rat... Han... Sinnessjuk tur. Sätt den igen. Sextian, kom igen nu. I got you something. Så han så är nere. Sumbra springer omkring i på punkten. Sumbra är död. Took a smackdown on her. Asså det är så jävla bullshit alltså. Jo, det märker man. Kommer med healing, kommer med healing. Nej, så att jag tar den där jävla fittan. Bort med Genji från punkten. Skitirriterande. Fan! Kom här! Nej! Jag dog på punkten. Åh, gud. Ja, syn. Syn där. Peasants. Och det var för FFS liggande den här veckan, så jag ska säga hejdå! Han hatar jag. Jag hatar här, den här flytet. Alltså. Ja, det är helt set. Men ni vet, om det går dåligt, då går det bättre nästa gång. Yeah, Kitty har det sämst där. Så! Man tackar, man tackar. Fy vad dåligt. Så jag är ledsen, mina tankar är någon annanstans. Jag har inte fokuserat så bra idag, känner jag. Inte presterat så bra heller. Men öppna min lockbox och gråter. Oh, nice. Jag fick Soldiers Smoke Skin. Nej. Jet. Och en diva voice line. Gigi. Jaha. Men... jag vill tacka er för denna veckans insats. Vi är tillbaka igen på måndag. Och då kan man hoppas att det kanske blir lite mer... det var säkert underhållande för er som tittade, men... vi är inte sura förlorare.
Ja, ni får ha det så bra. Du, jag ska prata med dig nu. Ja.